Hej, nu ska jag visa hur man multiplicerar ihop två parenteser genom att göra några exempel. Mitt första exempel ser ut så här. X plus 3 och x plus 2 är mina två parenteser. När jag ska göra detta, då gör jag så att jag tar och multiplicerar ihop en term i taget. Och jag börjar alltid med den första och multiplicerar med den första i andra parentesen. Och x gånger x, ja det blir x i kvadrat. Nästa steg är att jag tar den första i första parentesen och multiplicerar med den andra parentesen. X gånger 2, ja det blir plus 2x. Nu har jag multiplicerat den med varje term i den parentesen. Då går jag vidare till nästa term här i den första parentesen. Då ska jag göra samma sak här. Jag multiplicerar med den med varje term. Så 3 gånger x. Det blir 3x. Och 3 gånger 2. Det blir nästa steg. Och 3 gånger 2 är 6. Nu har jag multiplicerat allting med varandra. Men nu måste jag förenkla det här också. Det här är lika med. Ja, jag har inga fler sådana termer. Så den blir ensam. Men 2x plus 3x. Det kan jag lägga upp. Det blir 5x. Och så plus 6. Jag tar ett exempel till. 3x plus 1. X plus 4. Lika med. Nu gör jag samma sak. Jag tar den och multiplicerar med den. Den gånger den. Då får jag 3x i kvadrat. Sen tar jag den gånger den här. 3x gånger 4, ja det blir 12x. Sen tar jag den gånger den. 1 gånger x. Ja, då skriver jag det bara som x. Jag skriver inte ut ettan framför. Och sen blir det den gånger den. 1 gånger 4, som blir 4. Och detta är lika med. Jag har inga fler sådana termer, så den skriver jag av. Sen har jag 12x plus x. Då får jag lägga upp dem. Det blir 13x. Och sist har jag den kvar. Plus 4. Ett sista exempel. 2x minus 3. Multiplicerat med 4x minus 1. Se, nu har jag lite minustecken i de här parenteserna. Så då måste jag hålla utkik efter när jag gör mina multiplikationer. Men jag börjar som vanligt. Den gånger den. 2x gånger 4x. Ja, då får jag ta siffrorna här för sig. Det blir 8, 2 gånger 4. Och sen x-erna. X i kvadrat. Sen blir det den gånger den. Och då ser jag att då har jag, den är positiv och den är negativ. Då har jag en negativ term så det blir minustecken. 2x gånger 1. Det är ju 2x. Nu tar jag då den gånger den. Så att då är den negativ och den är positiv. En negativ term, då blir det ett minustecken så. Och 3 gånger 4x, det är 12x. Och slutligen den multiplicerat med den. Och det är minus 3 gånger minus 1. Vi har två stycken minustecken och det blir ju alltid plus. Så vi skriver plus här. Och 3 gånger 1 är 3. Så, och så får jag förenkla. Jag har en sån term, 8x i kvadrat. Och sen har jag minus 2x minus 12x. Ja, det blir minus 14x. Och den sista termen där. Plus 3. Så, det var mina tre exempel på hur man multiplicerar ihop två parenteser.